Simon Gustafsson i mål! Bra läge Kalmar. Ring hoppar över Hallberg. Kort variant. Melker Hallberg. Får han en ny chans? Ja, det får han. Och han kan skjuta! Han kan skjuta! Han gör det igen! Den kommer inspelet. Melker Hallberg. Och då kan han skjuta! Han är 17 år och han gör sådana mål som han häftar. Och gissa vilket vackert fotbollsmål.